Circle Balance Dance är en resa man kan göra både för kroppen och själen. Och jag vet att det är ett antal stycken som sitter här inne som har provat och sagt att det här vill jag fortsätta göra så länge jag lever. För jag blev glad, jag blev modigare. Jag känner att hälsan blir bättre på många olika sätt. Inte minst för att man rör på sig. Men att man också ökar sin kroppskännedom så att man blir bättre på att själv kunna avgöra vad mår jag bra utav. Så vill ni testa lite grann? Ja, upp och res på er, ska vi se. Men färgen på baschakrat, kommer ni ihåg vad var färgen på baschakrat? Röd, jajamän, mycket bra. Så rött är liksom fundamentet i basen. Vi kan börja så här, bara skaka loss lite grann. Shake it, shake it, du vet själv, rumpan där bak, den behöver lite move. Yes, och skaka loss fötterna också kanske. Om man har klackar ikväll så blir man lite stiff i fötterna. Skaka loss hela kroppen. Och så känner vi att vi liksom blir så här lite grundade. Och här tar vi hjälp av andningen. Så andas några djupa, sköna andetag. Som Marie var inne på. Riktigt andas med magen. Och man kan använda armarna också. Andas in. Och ut. Kommer det lite rytm nu, så ni får själv hitta den rytmen som passar dig. Så nu bara släpper vi sådär på hämningarna och låter det få bli lite skönt. Lite gung sådär. Chakrat. Vi sänker lite grann så att vi också känner att vi har den här rösten. Kommer ni ihåg tonen, klangen från Marie? Hitta den igen nu. Ja, härligt. Vilken hjärtkör vi har. Underbart. Och sen så kommer vi till det här lite stillsammare så vi bara sakta ner. Och där vi känner den här sköna. Så du kan bara kort för en stund sluta dina ögon. Bara sluta ögonen. Ta ett par djupa sköna andetag. Och känn att du är närvarande. Fokuserad.
Att landa inåt, att inte bara ta in intryck hela tiden utifrån, utan att också samla, sjunka in, gå inåt och vara närvarande. Och det är också kronchakrats egenskap på toppen av hjässan. Sätet för anden, för själen, för allt det här magiska, fantastiska. Att vi faktiskt lever här och nu. Och det är inte alla förunnat. Så med det, där fick ni en liten kort genom alla era chakra. Varsågod, ni kan sitta ner. Var det kul? Om ni nu vill prova Chakra Balance Dance så finns det alltså möjlighet bland annat här i Malmö den 29 mars. Och jag reser runt både här i Sverige men också utomlands i Spanien. Där jag har hälsoresor. Så att om ni vill prova det här så finns det ett erbjudande för er som är här ikväll. Att få prova på en hel klass. Och den är på 2 timmar och inkluderar meditation och allt möjligt. Så får ni den här, ni som är här ikväll, får koden Woman in Red. Och bara genom att mejla då kristina@harmonina.se och all information på hemsidan. Så jättekul om ni vill komma och prova på detta. Och det finns en hel CD med Chakra Balance Dance som finns ute i montern. Eller några stycken kvar, så det var inte så många kvar nu ute i pausen. Så hugg en på vägen som är specialpris här ikväll. Men apropå sina drömmar och mod, för det är väldigt lätt att vi bara stannar till vid att tänka dem. Att jag vill så mycket och jag vill resa och jag vill flytta eller jag vill byta jobb eller jag vill åka någon utomlands. Och kanske är det någon som vill hänga med till Spanien, tänkte jag vi skulle visa den där hälsobosten. Hur gick det med den, Gustav? Det var någon som var med ute i pausen. Ja men visst, här ikväll erbjuder jag att ni kan vinna. Att få åka med mig och några stycken här i publiken. Var är nu Ann-Britt och flera som har varit med mig i Spanien. Lena, Ann-Britt. Ja, ni är ett antal stycken. Ann-Britt från Stockholm är här och så vidare. Som har varit med mig på en sån här vecka nere i Cities. Och nästa resa går alltså stapeln 2-8 maj. Och då gör vi massa härliga saker. Vi yogar, vi äter gott. Ja, vi dricker faktiskt vin och kava också. För det tycker jag också inkluderar i hälsa. Bor ensamma i en fantastisk villa på 5 terrassplan. Ja, listan kan göras lång över denna otroligt härliga vecka. Så det kan ni alltså vara med och vinna om ni mejlar en motivering så fort som möjligt. Så drar jag en vinnare nästa vecka. Och alla får givetvis följa med. Så ni får erbjudande rabatt, ni som är här ikväll. Hela 1000 kronor. Men bara mejla så får ni all information.